Men på T2 då köpte jag och då var det alltid att jag var på planen. Som är emot sjön. För det är en nice view bara. Funkar. Många som ska påverka så. Spå batteriet så drar också. Va? Spå batteriet så drar man. Min kvar har haft. Nej, jag spår inte. Nej, om jag... Där kommer de säkert att stå tills vi dör. Men ja, nu har min äldste son köpt 300 kvadratmeter Skånelänga nere i Malmö. Så nu jävlar, så ska vi någon gång åka dit med något större fordon, så ja, då ska vi röja igenom det. Jo, men så är det ju. Problemet är att jag ser att det är jobbigt att åka dit. Så vi får njuta. Ja, det är ju. Men det gäller att få rätt till datorn. Pappa sa det.